Hör ni mig? Ja. Ja, ni hör mig. Vad trevligt att se att så många är här. Jag vill hälsa er varmt välkomna till Sverigeförhandlingens seminarium idag. Och vi tror att det blir en ganska spännande dag. Vi ska prata en hel del höghastighetsjärnväg och en hel del om Sverigeförhandlingens förslag till utbyggnadsstrategi för höghastighetsjärnvägen. Och så vill jag hälsa er varmt välkomna, ni som följer oss på webben. Jag heter Louise Andersson. Jag är kommunikationsansvarig för Sverigeförhandlingen. Och jag ska lotsa oss igenom de här rafflande 50 minuterna. Och vi kommer börja med att besvara frågan: vill vi svenskar verkligen åka tåg? Och då måste ju Lena Eriksson, generaldirektör för Trafikverket, besvara denna. Så varmt välkommen. Tack så mycket. Och då kan man väl säga att ja, vi tror att svaret på frågan är ja. Och sen så kanske jag skulle kliva ner då. Men det tänker jag inte göra. Utan nu när jag har fått ordet så tänker jag stå en liten stund till. Och konstatera att det har hänt väldigt mycket med järnvägssystemet. Det fanns en tid där man såg att nej, järnvägen kommer att trappas ner. Det kommer minska omfattning. Och det var ju när bilismen växte väldigt starkt. Sen hände det någonting i systemet. Och vi har sett en väldigt kraftig ökning. Mycket handlar om att det blev en del av en pendling. Alltså järnvägen fick en roll även i människors pendling. Med regionala stråk där man kunde utvidga arbetsmarknaden. Svealandsbanan, Mälarbanan kom till. Och genom utbyggnaden av järnvägen så skapades förutsättningar för helt andra och andra fungerande arbetsmarknadsregioner. Vi har också i Sverige haft, vilket har varit en stor fördel, en relativt stor andel av gods som går på järnväg. Det finns delvis beroende på de produkter vi har i Sverige och den industri vi har. Till exempel järnmalm som går på järnväg. Men vi har också kunnat se att vi har kunnat skapa system där järnvägen har varit en del i godsmönstret. Särskilt framgångsrik har till exempel Göteborgs hamn varit med sina tågskyttlar som har gått och fungerat. Och där man har försökt bygga ett hållbart transportsystem. Så ja, vi är rätt övertygade om att järnvägen kommer att ha en stark roll även i framtiden. Och det finns ju flera skäl till det. Urbaniseringen är en sån. Vi har haft en väldigt, det sker en urbanisering i hela världen. Vi har haft en väldigt kraftig urbanisering i Sverige. Vi har en ökande befolkning och vi ser ökande godsflöden. Och det innebär att vi behöver kapacitetsstarka transporter och resor. Vi är övertygade om att alla trafikslagen kommer att behövas även i framtiden. Och vi behöver titta på vad vi kan göra i alla delar för att få det mer hållbart. Men olika trafikslag har olika fördelar. Och järnvägens fördel är att det just är väldigt kapacitetsstarkt. Så vi är som sagt övertygade om att det här kommer ha en viktig roll. Det ställs ibland som en slags konflikt mellan: ska vi inte satsa mer på underhåll istället för att satsa på nya stambanor? Och svaret på det är att vi behöver göra både och. Vi behöver lägga mer resurser på underhåll för att säkerställa att den järnväg vi har och den trafik som går på våra järnvägar är punktligare, är mer robusta. Och därför är vi väldigt glada att regeringen valde att sätta av betydligt mer resurser för underhåll till järnvägen. Vi behöver göra mer investeringar i systemet. Vi måste trimma det. Därför det är det som ger effekter här och nu. Men vi måste samtidigt också klara av att tänka framåt för att möta det behov som finns. Jag höll för ett antal år sedan något som kallades för kapacitetsutredningen. Då tittar vi på vad har vi de stora bristerna i systemet. Då kan vi konstatera att det är framförallt järnvägen. Vi har de stora kapacitetsbristerna. Vi har inte alls det på samma sätt på vägsidan. Vi har inte på sjöfarten. Utan det är i framförallt järnvägssystemet där de stora kapacitetsbristerna ligger. Och där det finns också ett stort behov. Sen behöver vi jobba med att skapa bra flöden emellan. För att klara av att få ett mer hållbart transportsystem måste vi säkerställa att vi ökar kollektivtrafikandelen, gång och cykel i våra urbana miljöer. Vi måste få fungerande godsflöden där vi får en samverkan mellan transportslagen. Och även där behöver vi säkerställa att det finns
såväl system som fungerar bra och robust, men också har den kapacitet som behövs. Så det är mycket som gör, och det är ingen konflikt däremellan i vår uppfattning, utan det är snarare så, vi behöver både och. Så att vi ser att vi kan göra mycket. Man ska också säga att järnvägen behöver, har ett behov av att kunna utnyttja sin kapacitet bättre. Ett sätt att göra det är att gå med längre, tyngre, för godset med andra typer av lastprofiler. Det är någonting vi behöver jobba med här och nu, men också skapa förutsättningar i framtiden. Annars kommer det inte vara tillräckligt lönsamt att faktiskt använda systemet, och vi utnyttjar inte det som det kan göra. Vi behöver gå från analog till digitalt. Där sker det väldigt mycket nu. Vi kommer i större utsträckning införa mer digitala system. Nytt tågtrafikledningssystem, nytt system för kapacitetsdelning, nytt system för att vi säkerställer att vi har rätt i och en samlad information om hela anläggningen. I större utsträckning så kommer vi också se till att vi inför digitalisering som kan läsa av infrastrukturen på ett bättre sätt. Så det här är en verksamhet som går in. Vi inför nytt signalsystem enligt europeisk standard. Så det händer mycket inom det här området, precis som det händer inom alla de andra trafikslagen. Det förs också mer diskussioner om vad automatiseringen kan föra med sig. Allt det här ger större fördelar i det här att kunna utnyttja systemet mer effektivt och kunna säkerställa att det här är relevant även i framtiden. Så vi tror att det här är ett trafikslag som kommer allra högsta grad svara upp mot att vara mer hållbart och mot människors behov. Tittar vi på vad vi är i processen, så fick vi efter att regeringen fattade beslut om infrastrukturpropositionen i höstas, så fick vi ett direktiv här i våras om att titta på en ny nationell plan. Vi kommer lägga vårt förslag den 31 augusti. Regeringen fattade ju då beslut i höstas om att höja den totala ramen med 100 miljarder. En kraftig höjning till underhållet, nästan 50%. 20% ökning av utvecklingsanslaget. Man skickade med ett antal förutsättningar. Och man pekar på några prioriterade utmaningar här som har varit viktiga för oss under det här arbetet. En sån är att vi ska ställa om till ett fossilfritt transportsystem, att vara en av världens första fossilfria välfärdsländer. Och där är det en särskild utmaning, ska man säga, för transportsystemet. Vi ska kunna minska koldioxidutsläppen med 70% till 2030 och vara helt fossilfria till 2045. Det är en stor utmaning, men också en möjlighet. Och där det finns en bred politisk majoritet bakom miljömålsberedningens förslag. Vi ska säkerställa att de investeringar vi gör i infrastrukturen också kan leda till ett ökat bostadsbyggande. Det här har ju också varit en del i tydligt kopplat mot Sverigeförhandlingens uppdrag. Men där ligger det att titta för oss, vilka delar kan vi se där infrastruktur och bostadsbyggande hänger ihop? Och hur ska man då klara av att göra prioriteringarna emellan kring de här områdena? Vi ska förbättra förutsättningarna för näringslivets utveckling. Och i de diskussioner vi har så framhäver ofta stora delar, inte bara basindustrin utan även andra delar, hur viktigt transportsystemet är för funktionerna. Alltså det är så viktigt både för att klara pendlingen, men också för att säkerställa att faktiskt godset kommer fram och gör det. Och att vi har både tillräcklig kapacitet att svara upp mot det, men också att det system vi har här och nu fungerar och är mer robust. Vi ska förstärka sysselsättningen i hela landet. Vi ska ta höjd och utnyttja digitaliseringens möjligheter. Ett område vi jobbar mycket med och där vi ser stora potentialer. Och vi ska också jobba för ett mer inkluderande samhälle. Och det tar, där kan man säga, där är det flera olika aspekter som vi ska ta. Vi ska titta på både stad och landsbygd, men vi ska titta på frågor som att alla, oavsett kön eller var vi kommer ifrån, kan utnyttja systemet på ett bra sätt. Så det täcker in flera olika aspekter. Så det är ganska mycket som vi i grunden ska kunna redovisa kring hur det här möter. Även om det är mycket pengar
som ligger i planen. Vi har också en del tillskott som handlar om banavgifter, det handlar om medfinansiering, det handlar om trängselskatter. Så tror jag nog aldrig vi har gått in i en sån tuff prioriteringsomgång som denna, inte minst när det gäller vårt utvecklingsanslag. Det finns väldigt stora behov och det är mer begränsade mängder. Vi satsar mycket resurser inom det här området, men det kräver också en del resurser, inte minst vid utbyggnad av järnväg. Så att där är en fråga och en utmaning som vi arbetar med. Det finns ju några områden där regeringen har varit ganska tydlig ändå i sitt medskick. Man vill påbörja utbyggnad av nya stambanor. Man har pekat på att man vill ha byggstart av två etapper. Den ena är Ostlänken och den andra är Lund-Hässleholm. Man har också sagt väldigt tydligt att de utbyggnad av nya stambanorna, det ska ske inom befintliga finansiella ramar och på ett sammanvägt sätt med hänsyn till de samlade behoven i hela transportsystemet. Så det är en av de frågor vi jobbar väldigt mycket med. Men man har också sagt, och det är viktigt, att man gör den här utbyggnaden på ett kostnadseffektivt sätt och att varje etapp ger effekt i systemet. Och det är viktigt när man bygger etappvis, att vi verkligen bygger på ett sådant sätt så vi får ut en bra effekt i det vi gör. Vi har också, ska jag säga, haft ett väldigt bra samarbete, tycker vi, med Sverigeförhandlingen och jobbat nära med att lämna underlag. Sen är Sverigeförhandlingen, så kan jag säga. Och har en egen roll i systemet. Så, jag tror att jag stannar där. Ja, tusen tack säger vi. Jättespännande. Lena, innan du går så måste jag bara fråga. Ja. Du sa att vi har jobbat väldigt intensivt tillsammans. Ja. Vi räknar till 69 uppdrag som vi har... Ni har hållit oss sysselsatta. Ja, precis. Det är väl vad vi... och då har vi ju bara en fråga. Hur mycket kommer du sakna oss när vi lämnar? Så här mycket eller så här mycket? Nej, men jag ska säga så här att ibland så känner vi inte ett uppdrag till. Det är ärligt. Så. Men å andra sidan så tycker jag att det är klokt att man faktiskt utnyttjar Trafikverket som en resurs. Alltså det hade ju blivit konstigt om man hade jobbat med egna resurser i systemet. Och det har fungerat väldigt bra, tycker jag. Att vi har kunnat lämna underlag. Sen är det ju Sverigeförhandlingen som gör bedömningar och tar sina beslut och sådär. Mm. Men ja, kanske lite. Jo. Tusen tack. Tack så jättemycket. Tack så. Då hälsar jag Håge och Katarina hjärtligt välkomna upp på scen. Och Håge, som har haft taxiproblem, vi är så lyckliga för att du är här. Det är ett intet mot vad den taxichauffören var att få mig ur bilen, kan jag ta. Jag tror att det möjligen hade kunnat klassificeras som folkmordigare på mig i slutet. Ja. Men får vi då bara skicka tillbaka att vi också vill tacka så mycket för det samarbete som vi har haft med Trafikverket. Alla de utredningar, underlag, statistik som ni har levererat. Utan det så hade inte alla de leveranser som vi trots allt är ganska stolta över kunnat ske. Ja, och eftersom vi bestämde oss redan för, låt oss säga, ett år sedan, Katarina, att just idag så skulle vi faktiskt kosta på oss att skryta lite. Det är utan tvekan så att utan Trafikverket hade vi inte kommit någon bit, det vill jag gärna säga också. Men vad har vi då åstadkommit sen vi fick de här regeringsuppdragen för nästan på dagen 2 år sedan? Ja, vi har landat 3 stycken storstadsavtal som bygger mer kollektivtrafik både på stålhjul och gummihjul än jag tror det har byggts i Sverige i modern tid. Det levererar också 100 000 bostäder. Sen så har vi gjort en linjesträckning. Det har varit jäkligt knepigt att behöva gå förbi kommuner som man i grunden skulle vilja ge en station. Men så är livet. Det var väldigt knepigt. Den linjesträckningen är klar. Måhända kommer den att modifieras på grund av verkligheten. Den gav 100 000 nya bostäder. Vi har nått 300 000 nya bostäder. Regeringens krav på oss var 100 000. Jag tycker att vi ändå förtjänar ett godkänt för detta. Mm. Och alla kommuner förstås. Och det är ju inte oss man ska tacka, utan det är de kommuner som har släppt fram en sån obändig växtkraft i det vi har gjort. Och det har väl varit det roligaste i alltihop egentligen. Och sen för några dagar sedan så lyckades vi med det som jag faktiskt var mest skeptisk på. Och det var ju att komma överens med Danmark.
Jag är inte för att det är Danmark, utan för att, ja, jo, för att det är Danmark. Men, jo, det också. Men vad det handlade om var ju att ta dem, komma överens om med två olika regeringar om de första stegen i att sätta igång planeringen för nästa Öresundsförbindelse. Och också vara överens om vilken sträckning den går i. Och det är Helsingborg-Helsingör. Och det här låter ju enkelt, men man ska ha klart för sig att kapacitetsmässigt så behövs inte det där på flera decennier än. Men ska det någonsin bli av, så, och det är två länder inblandade, så måste man faktiskt sätta ner foten. Och det har nu skett. Och det trodde jag faktiskt skulle ta mycket längre tid. Så vad har vi då kvar? Ja, vi har en utbyggnadsstrategi, eller hur, Katarina? Precis. Och då tänkte jag börja lite grann med den. Utbyggnadsstrategi tar ju sin utgångspunkt i att det är ett helt höghastighetstågsystem som ska byggas. Och det är ju det som är speciellt och nytt med det här. Det är ett helt nytt system. Ett system får inte effekt förrän mycket stora delar av det är på plats. Jag skulle egentligen säga hela, men låt oss säga att mycket stora delar måste vara på plats för att det ska bli ett höghastighetstågsystem. För om man inte har stora delar av det på plats så blir det visserligen bra järnväg som vi behöver, men man får inte upp hastigheterna, man får inte fram de här tidsvinsterna som både Trafikverket och vi är så angelägna att få fram. Och vår utgångspunkt när vi startade var ju ett lite så där vagt hållet måldatum på 2035 och att systemet skulle byggas som en helhet. Det som är speciellt för oss, ursäkta att jag blir långordig nu, men det här är ju sista gången som jag får en chans att prata, och jag älskar att prata. Så att, jag tänker ta den här chansen nu, sen ska jag bli skogsbonde i Västergötland och överhuvudtaget inte bry mig om någonting sånt här mer. Men för oss har det ju varit, det som har varit speciellt för oss, det är ju två saker. Dels att det här systemet ska byggas snabbt och i en helhet. Men det ska också byggas som ett kompromisssystem mellan ett höghastighetstågsystem och en snabba regionalbanor. Varför det? Ja, Sverige är helt enkelt lite för litet för att bara ha TGV-tåg. Och Sveriges behov av att bygga arbetsmarknadsregioner runt om är alldeles för stort för att kunna acceptera att snabba tåg bara kan blåsa förbi utan att någon får en chans att hoppa på längs med vägen. Så alltså denna kompromiss mellan ett 250 km i timmans system och ett 320 km i timmans system. Eftersom vi är en bostadsförhandling i grunden så har ju det här med arbetsmarknadsregioner påverkat oss väldigt, väldigt mycket. Både i sträckningarna men också i den utbyggnadsstrategi som vi kommer till nu. Det handlar ju helt enkelt om att göra det möjligt att bo i Jönköping och jobba i Malmö, Göteborg eller Stockholm. På en pendlingstid som är ungefär likadan sen lång som den som stockholmarna redan har inne i Stockholm. Det är det vad det handlar om. Det är utveckling för Sverige. Det är BNP-drivande. Men det är utveckling för alla de här regionerna som vi också påverkar minst lika mycket. Det har sagts många gånger att det är dyrt det här. Jag brukar säga 230 miljarder, och det är väl ungefär den senaste siffran vi har att hålla oss till. Det är mycket pengar, men dyrt är det inte för att göra ett kvalitets- och kapacitetslyft i det svenska järnvägssystemet. Då kommer man till problematiken i vilken turordning och i vilken riktning man ska bygga det här, eller vilka riktningar man ska bygga det här. Och vi har funderat väldigt mycket, och vi hade väl båda idéer tidigt, och det kristalliserade sig ut, säger då att ja, men en ändpunktsträcka måste vi nog ändå ha klar för de andra, för annars så kommer ingen att köpa några riktigt snabba tåg. Men då är det så att ju mer man tittar på det här, desto mer ser man att det här är mer komplicerat än så. Och då kommer vi in i det här i vilken takt man bygger. Det är ju nämligen så här att om man bygger i den takt som pengarna just nu synes räcka till, och det är en massa antaganden som måste göras här, men Katarina och jag har ändå vågat oss på att göra ett litet antagande, och det kan ju ändras i båda riktningar. Om vi antar att ungefär 5 miljarder om året i den här nationella planen och sen i ett antal följande nationella planer kan allokeras till höghastighetssystemet. Det är ett antagande. Jag vill hävda
5 miljarder är rätt mycket pengar, en rätt stor andel av den begränsade investeringsbudget som Trafikverket har att komma med. Men om man räknar så, och jag tror att detta kan vara lite optimistiskt, för att jag återkommer till det varför sen. Ja, då är banan, hela banan byggd 2064. Tidigast, därför att någonstans under den här tiden så kommer ju delsträckor då att få ställas mot andra objekt som är väldigt viktiga i Trafikverkets prioritering. Sträckan, bara för att ta en i mängden, sträckan Jönköping-Borås kommer att ställas mot en delsträcka på Norrbotniabanan. Jag vet att det är så här. Ni vet att det är så här. Sverige är så här. Och jag kan inte egentligen heller säga att det är fel om man väljer den vägen. Därför då måste ju Trafikverket prioritera, precis det Lena sa, trafiknytta just där och då. I varje nationell plan måste det göras en sån här prövning. Minst en, skulle jag vilja säga. Lena nickar lite diskret. Vi ska inte blanda in dig i det här för, egentligen. Så att jag tror 2064 är lite optimistiskt. Det kan mycket väl bli 10 år senare. Men om vi ändå... Alltså jag är jätteoptimist. Jag tog mig hit idag trots att taxin var på väg till Slite. Det var då den här folkmordsdiskussionen började komma upp. Men jag är ändå för mitt optimistiska med, tog jag mig ändå hit va? Så är det ju mycket som talar för att Gud är med mig va? Då säger vi 2064 då, vi är klara med det. Herregud, jag är 112 år då. Jag är 112 år då. Min ambition har hela tiden varit att få åka på det här systemet. Jag kommer att vara Sveriges äldste man 2064 om jag fortfarande lever, vilket på morgonen inte känns som, i en taxi halvväg till Slite absolut inte känns som. Så jag får väl göra en deal då, sa jag häromdagen till Katarina, med de barnbarn som jag ännu inte har, att de får väl gräva upp urnan då, så får de köra runt den på det här systemet. Så att den här gamla farbron fick göra det i alla fall. Och då tittar Katarina något skeptiskt på mig. Det är ganska normalt i vårt samspel. Och så sa hon så här: hörru du, hur gamla kommer dina barnbarn att vara då? Katarina har barnbarn. Så att, ja, det här är lite knepigt. Så därför är det så att eftersom Sverigeförhandlingen har, vi har våra direktiv. Och vi ska inte låta oss bindas speciellt mycket av annat än dem. Då föreslår vi faktiskt att man inte gör så. Vi föreslår fortfarande att man finansierar det här med lånefinansiering. Det är det enda vettiga att göra. De gjorde så på 1800-talet när de byggde de gamla stambanorna. Då tog det 10 år och inte 20 år att bygga dem. Man hade inga rättsliga prövningar och så vidare. Inte mycket i alla fall. Jag gjorde ett tankeexperiment om Gripenstedt, som var finansminister på den tiden, hade varit en annan slags finansminister. Jag ska inte sätta något namn eller någon frisyr på honom. Det tänker jag absolut inte göra. Men om han hade sagt ja, men vi bygger det här i den takt som vi har råd, då hade banorna varit byggda så där på 1960-talet. Vi hade missat hela vår industrialisering för helsike. Vi hade missat vår demokratisering. Vi hade missat att bli ett välståndsland. Jag föreslår att vi inte gör det misstaget igen. Jag föreslår därför att vi bygger hela systemet direkt. Sträckorna Stockholm-Göteborg och Stockholm-Malmö bör alltså byggas ut parallellt i den takt som projektering blir färdig, i den takt som rättsliga processer blir färdiga. Och här finns många, många saker som kan hända. Jag tror att vi ska bygga en så kallad permanent kopplingspunkt i Hässleholm så att man tidigt kan få ut nyttan av att kunna växla mellan gamla och nya stambanan. Det tror jag är jättebra om man gör på det viset. Och så tycker jag att Trafikverket ska fortsätta, och det blir det 70:e uppdraget då, att titta vidare på kapaciteten nära storstäderna. Gör vi på det här viset, då kan vi vara färdiga någonstans cirka 35. Den där urnan behöver inte åka. Vi får ut effekterna av det här och Sverige fortsätter att utvecklas. Ja. Precis, det där är alltså Sverigeförhandlingens huvudalternativ. Men om det nu är så att regeringen trots allt väljer att gå vidare med anslagsfinansiering
och göra en långsam utbyggnad, ja, då blir ju etappindelningen väldigt viktig. Och då säger vi att i det läget så bör man prioritera en hel linjesträckning. Och då har vi med hjälp av ett antal kriterier gjort en bedömning av effekterna av de båda sträckningarna, det vill säga Stockholm-Göteborg, Stockholm-Malmö. Och vi har då bland annat använt oss av det underlag som vi har fått ifrån Trafikverket. Och vi har tittat då och jämfört olika kriterier. Vi har tittat på kostnaden för att bygga, antal tillkommande resenärer, hur stora arbetsmarknadsregioner man kan skapa, avlastningen på befintliga stambanor för att ge mer utrymme åt regiontrafik och gods. Vi har tittat på restidsvinster, överflyttning från flyg till tåg och den internationella kopplingen. Och vi har också tittat på bostäder. Ja, vi har tittat på 13 olika kriterier. Och den som är intresserad kan studera det här närmare på den rapport som vi idag överlämnar och som kommer att ligga på vår webbsida. Då ska man säga att både sträckningarna Göteborg-Stockholm och Malmö-Stockholm genererar stora nyttor. Och det är ganska små skillnader när man tittar på de här olika kriterierna. Exempelvis så är kostnaden för att bygga sträckningarna likvärdig. Och det var kanske någonting som förvånade oss. Förvånade absolut mig. Mm. Man bygger väldigt mycket bostäder i båda sträckningarna. Och som HG nämnde så har vi alltså idag uppnått drygt 300 000 nya bostäder. Men när det gäller ett par kriterier som vi sätter särskilt högt och lägger särskilt stor vikt vid, nämligen restidsvinster och tillkommande resenärer, så ser vi en markant skillnad. Göteborg-Stockholm är den sträcka som har flest tillkommande resenärer. De har störst restidsvinster och ger större arbetsmarknadsregioner. Och det här beror ju bland annat på att på den här sträckningen så finns det flest större städer. Och mellan Borås och Göteborg så har man ju idag knappt en järnväg som är värd namnet. Alltså tillkommer det väldigt många nya resenärer. Då är alltså vår slutsats att om regeringen väljer att bygga ut höghastighetsjärnvägen långsamt så bör man bygga klart Stockholm-Göteborg först och bygga från en punkt till en punkt. För det är en förutsättning för att det överhuvudtaget ska gå ett höghastighetståg. Det nämnde HG också. Det är ingen operatör som är beredd att investera i höghastighetståg som är betydligt dyrare om man inte kan resa hela veckan, sträckan fram. Eller utnyttja de höga hastigheterna. Vi har hört här under veckan SJ säga att från och med 2028 så är de beredda att investera i höghastighetståg. Om det finns spår att åka på förstås. Men om det då är så att man bygger Stockholm-Göteborg först, då behöver man också en kopplingspunkt någonstans mellan Linköping och Jönköping. För det gör att tåg Stockholm-Malmö kan då utnyttja den nya järnvägen mellan Järna och kopplingspunkten. I vår rapport så kan den som vill se vilka ytterligare etapper vi föreslår då längs den här sträckningen. Men oavsett om regeringen bygger ut i långsam takt eller i snabb takt så är det viktigt att planeringen längs hela sträckan fortsätter. För idag så tvingas väldigt många kommuner leva med många och långa korridorer som i princip lägger en död hand över stora markområden. I Borås till exempel så är väl halva stan idag täckt av korridorer. Värnamo som vill bygga ut ett nytt stationsområde vill veta hur man ska kunna utveckla det. Jönköping och Tranås vill leva upp till sina bostadsåtaganden. Det här betyder att Trafikverket behöver gå vidare med planeringen så långt det nu är möjligt så att man därmed kan avfärda vissa korridorer. Ja, HG har nämnt att vi tror att det bästa sättet att lösa det här med finansiering är med lånefinansiering. Och det ska du nu utveckla. Ja, det ska jag göra. Och jag tycker att det finns två huvudsakliga skäl att göra detta. För mig är det
ganska naturligt att man lånefinansierar investeringar. Det är för mig något mera problematiskt att låna till konsumtion. Vi kommer i Sverige att behöva låna till konsumtion under lågkonjunkturer, eftersom vi har ett stort åtagande mot våra medborgare som vi måste kunna hantera även när skatteintäkterna viker, och därför måste vi ha en låg statsskuld och därför måste vi kunna låna till konsumtion. Men däremellan så bör vi låna till investeringar. Effekten av att låna till investeringar av den här slaget, det är två. För det första så får man grejerna på plats fort. Om vi skulle bygga det här systemet så att det är klart någon gång på 2070-talet, då är det nog så att vi skulle ha byggt världens absolut mest högkvalificerade omoderna järnvägssystem. Ärligt talat, va? Därför att redan idag så är det så att engelsmännen som ligger lite före oss, kan man säga, i sitt High Speed 2 har redan satt 400 km i timmen som den målhastighet de ska ha. Fransmännen, som naturligtvis alltid stimuleras på ett ofantligt positivt sätt av engelsmännens agerande, har... Jag vet inte riktigt var jag fick det därifrån. Kan väl möjligen bero på att jag jobbar i EU. Ja. De har då naturligtvis provkört ett TGV i väl över 500 km i timmen. Det går ju inte att köra med passagerare än med det, men jag säger att hastigheterna ökar och risken att vi står med ett system 2064-2065 som är en väldigt trevligt men har vissa spår av museijärnväg finns naturligtvis. Men grejen är ju också att under hela tiden fram till dess så betalar vi kostnaden för att inte ha ett fungerande järnvägssystem. Och det har en prislapp det också. En väldigt stor prislapp. Och sen är det för mig som har tillbringat nästan hela mitt liv i politikens utmarker och träsk att jag vet ju hur undanträngningseffekterna av ett stort projekt huvudsakligen i södra Sverige kommer att påverka det politiska systemet under generationer. Det finns jättemycket behov på andra ställen i Sverige också. Och att tränga ut dem för mycket, mycket lång tid tror jag är svårt, och jag tror också det är fel. Så de här sakerna gemensamt talar för lånefinansiering. Jag har också sagt, och det måste jag säga att det är mera jag som har sagt, att man kunde ju minska upplåningsbehovet då genom att sälja lite statlig egendom. Jag har föreslagit Telia, det finns annat. Då minskar man upplåningsbehovet. Men bara för att ha en siffra som vi pratar om. Katarina ringde till Riksgälden. Frågade vad betalar vi för... Det här är mycket inofficiellt. Vad kostar... Ja, det är ju faktiskt helt offentliga uppgifter. Om vi skulle emittera 30-åriga statsskuldväxlar nu, vad skulle de ligga på? Nu ska man säga att Sverige gör inte det just nu, för vi behöver inte det. De skulle ligga på en ränta på 1,52. 1,52. För att få det här systemet på plats i tid så att järnvägssystemet fungerar. Låter som en förbenat bra affär. Tack ska du ha. Jag tänkte då avsluta det här genom att säga att Sverigeförhandlingen har ju rest i södra Sverige under de här åren och mött en väldigt stark framtidstro i alla regioner och kommuner. Vi bedömer att Sverige är redo och moget att möta de snabba, moderna höghastighetstågen genom att möta upp med mycket bostäder, utvecklingsstrategier och skapa förutsättningar för större arbetsmarknadsregioner. Och det är ju det här som är intressant med de höga hastigheterna, det har vi sagt flera gånger nu, att ju högre hastigheter desto större blir arbetsmarknadsregionerna. Men regionförstoringseffekterna kommer inte förrän regionerna kopplas samman. Man får inte halva nyttan om man bygger halva banan. Våra gamla stambanor byggdes också tack vare lånefinansiering. Och för att framtida generationer också ska kunna åka tåg så måste besluten fattas nu. Vi äger faktiskt vår framtid. Om vi bygger spår,
ja, då kommer människor att åka tåg. Får jag, Louise, jag vet att det inte står i ditt eminenta körschema. Jag tar nu en risk här när jag går utanför Louise plan. Jag skulle vilja från Katarina och min sida tacka alla kommunmänniskor. Ja, då tackar vi så mycket för det. Nu vet vi alla att vi ska bygga båda sträckorna samtidigt och det ska gå snabbt. Nu behöver vi veta hur framtiden ska se ut och göra en liten framtidsspaning. Och så får jag välkomna upp på scenen Anders Almgren, KSO i Lund. Varmt välkommen. Och Martin Ådahl, chefsekonom på Centerpartiet. Och så tänkte jag be Anders att börja. Hur kommer Sverige se ut med en höghastighetsjärnväg? Det undrar vi. Ja, det är spännande. Jag måste först bara kommentera. Det är ju att Katarina och HG är modiga, det vet vi innan vi som har förhandlat med dem. Men att ge sig in i lejonkulan här i Öresundshuset och med den enda lokala företrädaren från Skåne och säga att man ska börja i Göteborg ifall man tvingas till. Det tror jag nästan är att excellera emot. Jag tror det finns anledning för en klok regering att ompröva den inriktningen. Däremot håller jag fullt ut med om logiken med vad gäller lånefinansieringen. Och det har vi hela tiden hävdat. Jag tycker HG utvecklade på ett väldigt tydligt sätt. Framtidsspaning. Ja, framtiden börjar ju i nuet, säger man. Men det är ju helt fel. Den börjar ju faktiskt i historien. I mitten på 1800-talet så reste sig ett av Europas mest underutvecklade, fattiga och försupna länder. Och enas om ett jätteviktigt projekt. Det var Sverige som började bygga ut stambanorna. Även med dagens mått mätt så är det ju faktiskt en helt fantastiskt det man lyckas med. 1000 kilometer järnväg på 20 år i väldigt hög utsträckning också lånefinansierat. Det trotsar idag även de samhällsekonomiska analyserna. När vi skulle utvärdera det här efterhand så ger faktiskt dagens modeller svaret att nej, vi skulle aldrig satsat på järnvägen. Samma svar som man får förresten om man analyserar Öresundsbron. Och vi vet ju att ibland stämmer inte modellerna med verkligheten. Och då måste man ju anpassa sig och utgå från verkligheten. Det finns ju flera olika perspektiv. Några viktiga är ju inte minst, och det har ju både Håge och Katarina varit inne på. Vad skapar detta för förutsättningar i framtiden vad det gäller arbetsmarknaden? Vi får en fantastisk regionförstoring. Men det är ju också så att Sverige är ett litet, extremt kunskaps- och exportberoende land. Genom att fånga upp talangerna i betydligt större områden och så kan vi utnyttja dem betydligt bättre. Jag tror också att vi kommer Europa närmare, inte bara i tid, utan vi kommer också Europa närmare i logik. Sverige är inget land som i kraft av en stor befolkning ska motivera satsning på höghastighetståg. Men vi är ett land i form med stora avstånd. En stark kompetens, en stark framtidstro, men med stora avstånd som vi kan knyta samman. Och därför är det också så viktigt. Så det är därför ett höghastighetståg i framtiden också kan lyfta landet ännu bättre. Sen har vi den självklara kopplingen också, inte minst till klimat- och miljöfrågan. Det är lättare faktiskt att jämföra godset. Och eftersom en satsning på höghastighetståg möjliggör en stor satsning på gods, den befintliga strukturen, så tycker jag faktiskt det exemplet är det enklaste. Ett ton gods på järnväg, eller ett ton gods på lastbil, även med en hög inblandning av RME och HVO, så kommer du ungefär 2 mil på 1 kilo CO2-utsläpp. Vad ska vi då om vi jämför med järnvägen? 96% av Green Cargos gods går på 100% förnyelsebar el. Då kommer du 900 mil. Du kommer 900 mil på 1 kilo CO2. Och det är det här vi behöver för framtiden. Detta är ju ingen option, ett val vi kan välja. Sen tycker jag också det sista argumentet jag egentligen skulle vilja ta upp. Det är ju det här som man ibland landar i lite fel. Varför ska vi här göra detta nu? Varför ska vi göra något för framtida generationer? De har ju aldrig gjort någonting för oss. Och sen kan man ju sätta P där. Men
Men det handlade om att göra det de gjorde i mitten på 1800-talet. De lämnade över stafettpinnen i farten till nästa generation. Och det är det vi kan göra. Det är på det sättet också blir en plattform, inte bara utifrån dagens behov och förutsättningar. Utan vilket land lämnar vi till HGs barnbarn? Vilket land vill vi att den 112-årige HG och den 96-årige kommunalrådet, före detta kommunalråd skulle jag tro från Lund vid det läget, kan sitta och göra resan tillsammans? Och det är därför det är också en så otroligt viktig framtidsinvestering. Och jag tror vi lever, avslutningsvis vill jag säga det, vi lever i en tid där, handen på hjärtat, era farsföräldrar och farföräldrar trodde att deras söner och döttrar skulle få bättre än de hade det. De trodde i sin tur att deras barn skulle få bättre än vad de hade det. Era föräldrar trodde att ni skulle få bättre än vad de hade det. Men vi lever faktiskt i en tid, och det är väldigt farligt, där tron på att framtiden blir bättre än vad vi har det nu har börjat urholkas. Och det är otroligt viktigt, även inom ramen för en statsbudget, att investera i framtidsprojekt som väcker hopp om en bättre framtid. Och på det sättet tror jag detta blir en väldigt avgörande beslut för Sverige. Tack. Mm. Stort tack för detta. Jag tror vi går över till Martin direkt och hör vad du har att säga. Jag tänkte faktiskt visa en bild. Alla har lyckats undvika att göra detta, men jag kan inte låta bli att visa en bild. Är det någon som känner igen landet? Det är Polen. Är det någon, ni är ju alla järnväg. Jag ställer mig här, om du tycker du var modig, men jag ställer mig här som en enkel chefsekonom inför 200-300 järnvägsexperter. Och jag är inte en järnvägsexpert. Men ni kan direkt se vad som syns på den här kartan. Och tar vi nästa bild. Här, ett enormt tätt nät av järnvägar. Där, ett jätteglest nät av järnvägar. Och vet ni vad de här zonerna är? Polen blev ju delat. Och nu går vi ännu längre tillbaka än Gripenstedt, för många hundra år sedan. En del tillförde Tyska riket, det var de inte glada för. En annan del tillför ryssarna, det var de inte heller glada för. Och en liten bit Österrike-Ungern, det var de inte heller glada för. Men dessa olika delar av Polen fattade en gång i tiden ett beslut innan Polen blev självständigt, ockuperat, kommunistiskt och idag kapitalistiskt. Och de besluten som fattades då av de här olika regeringarna påverkar genom alla dessa perioder Polen till denna dag. Till denna dag ett land som var ganska lika från början. Otroligt fattigt fortfarande i den östra delen och rikt i den västra delen. Och järnvägarna och transporterna spelar en fullständigt avgörande roll genom alla de olika systemen. Och min poäng är att, och det lärde jag mig faktiskt på Riksbanken, när man var tvungen att bestämma om räntan skulle vara oförändrad, sänkt eller höjd, att ett icke-beslut är också ett beslut. Bygger man inte och bara väntar, då har man bestämt sig för att man ska vänta. Man har inte bestämt sig för att man inte ska göra någonting. Och därmed så kommer det här beslutet att påverka så otroligt mycket för framtiden. Och som ekonom så är frågan, när måste man vara beslutsfähig i en sån här fråga? Kan det möjligen vara när tillväxten är god, vi har en befolkning som växer, vi har en mycket stark urbanisering som inte kan sluta med att alla bygger i städerna, vi har extremt låga räntor och makroekonomisk stabilitet. Om vi inte kan förmå oss att investera i grundläggande infrastruktur för framtiden då, mina vänner, då kommer vi aldrig att göra det. Då kommer Sverige leva med ett icke-beslut i decennier och kanske i 100 år. Och jag vet ju att ni är väl införstådda med de här samhällsekonomiska kalkylerna som visar om det här lönar sig. Och det lustiga är att ni kan sitta med alla era järnvägsträckningar, alla era idéer, alla tillväxtprognoser, våra klimatprognoser. Och i slutändan så kan ibland hela beräkningen bero på om vi tror att vi ska räkna ner framtiden med 1,5%, 3,5% eller 6%.
Räknar vi ner fram till med 6%, då lönar sig ingenting. Räknar vi ner med 3,5%, då är vi på gränsen. Och räknar vi ner framtiden med 1,5%, så är det lönsamt. Mitt i allt detta så är det ett litet ekonomiskt tankeexperiment hos ekonomerna som avgör allting. Och då kan jag säga det så här, varför ska man inte räkna ner ett 100-årigt projekt med 6%? Ja, det, argumentet mot det är att det kommer säkert en annan teknologi. Men här står vi nu och väljer mellan en teknologi som är mogen, beprövad, byggd på massa olika ställen. Vi vet på ett ungefär ändå vad det kostar. Och en mängd andra fantastiska vakuumtunnlar och annat som ingen har gjort och ingen har någon beräkning på. Och alternativkostnaden på en sån annan teknologi skulle inte jag värdera så högt. Vi står inte med speciellt stor då makroekonomisk risk heller, så vi behöver inte räkna in det i framtiden så mycket. Och vi står med ganska stor säkerhet på att Sverige kommer att utvecklas. Att diskontera framtiden som man gör i många samhällsekonomiska modeller idag på det här väldigt drastiska sättet, det är inte rimligen en del av verkligheten. Och någon tänker kanske att ja, men alternativet är ju att bygga de regionala järnvägarna, men de ska byggas på sina egna villkor. Och det är till och med så, som ni väl vet, att det hänger samman. Det går inte att fortsätta att bo, som ändå Centerpartiet vill, någon annanstans i storstadsregionerna om man inte har en snabb tillgång till dem. Och då har man inte bara det genom att man har en regional järnväg, utan man har också en artär, någonting som för hela vägen in i mål. Därför, jag tror jag ska bara sluta där, så lyssna på nationalekonomerna. Tro på dem. Men gå ner i siffrorna och tänk efter att även när de räknar, när jag räknar, så handlar det inte om någon mystisk beräkning, utan det handlar om en bild av framtiden. Om den bilden av framtiden är att vi kommer ha de växande behoven, klimatomställningarna och allting som just har nämnts av tidigare talare, då kommer vi värdera framtiden högt. Och om vi inte ser att det kommer någon annan teknologi bakom dörren, eller att det är enormt stor osäkerhet i Sverige de närmaste åren, vilket vi inte tror när vi värderar andra företag, då kan vi inte värdera denna framtiden så pass osäker. Och då blir de här kalkylerna och det här icke-beslutet i det här avgörande tillfället helt avgörande på hur vi ser för framtiden. Och vi vill inte hamna på den där sidan av historien. Vi vill hamna på den. Tack. Stort tack till er båda. Jättespännande, jätteintressant. Jag hälsar HG och Katarina välkomna upp på scenen för att tacka så mycket för oss. Ja. Stort tack. Ja, vi vill egentligen bara tacka så mycket och konstatera att nu har vi ett halvår kvar av vårt arbete innan vi levererar vår slutrapport, och vi ska göra allt vi kan för att det ska vara så gott som möjligt och möjligt att ta ställning till. Jag ska också säga då igen att vår rapport idag kommer att ligga på webben efter den presskonferens som vi snart ska ha, och där kommer också Trafikverkets underlag att finnas tillgängligt. Och det kommer väl att kännas lite tomt. Ja. Man kommer att vara som den där Stinsen i Hultsfred. Här kommer ett tåg, det är jag fan. Här går ett tåg, det kunde jag inte bry mig om. Nej. Inte ska vi sluta så? Nej. Nej. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Lägg dem. Stort tack. Om det är några